Huset. Jaha. Vårt hus. Alla drömmar. Jag minns den första dagen. Vi kom till huset. Det var en vårdag. Trädet. Katten. Katten vid trädet. En svartvit katt. Den sprang runt, runt och hoppade och lekte. Den var så glad. Solskenet gick rakt igenom allt. Alla leende ansikten. Ja. Där är vi. Vi skulle förändra världen. Allting var möjligt då. Ett samhälle för alla var inte någonting som man ens behövde kämpa för. Det var en självklarhet. Vi fixade. Så bara. Sen går vi vidare. Och nu? Vad vill du att jag ska säga? Vad vill du att jag ska säga om världen? IS slaktar oskyldiga, obeväpnade och de ryggradslösa, ynkliga kräken kallar sig krigare. Och nazisterna får gå på våra gator igen och propagera för sina vidrigheter. Och världens ledare heter Trump och Putin. Världen är galen. Det finns ingen där. Det finns ingen att vända sig till. Vad blev ni av, ljuva drömmar? Jag vet inte. Hur skulle jag kunna veta det? Saker händer. Tiden går. En dag var allt det där som vi trodde på borta. Det gick inte. Slut på berättelsen. Rulla eftertexterna. Farväl. Vad allting handlade om. Jag vet inte. Jag minns inte. Allting är redan länge sedan. Du har missförstått allting igen, Rick. Du är inte så gammal som du tror. Du är bara trött. Vila om du vill vila. Men säg inte att det är slut. För det är det inte. Inte nu. Inte än. Det blir bra allting. Eller i alla fall bättre. Eller i alla fall någonting annat. Ser du? Alla de där människorna. Så unga. De kan inte de gamla sångerna. Och har lite svårt att lyssna. Har inget tålamod. De liknar oss. Som vi var förr. Deras leenden. Vrede. Kärlek. Hat. Det är nästan så att man skulle kunna gråta lite. Förstår du? Det är inte slut. Det har kanske stannat upp. Men det är inte slut. Jag vet. Det finns mycket som är så svårt att det nästan känns omöjligt. Jag vet. Men snälla, tappa inte tron. Förr hade du sprungit rakt in i elden och tagit kampen.
har aldrig gett upp. Gör det en gång till. Det behövs nu. Kom. Jag är här. Jag är kvar. Ta min hand. Det var du som var hjälten i historien. Inte jag. Du sa bra saker. Om fred och frihet. Rättvisa. En omsorg om alla som behövde det. Ja. Och sådana där gamla ord. Delaktighet. Gemenskap. Jämlikhet. Solidaritet. En värld som är allas. På riktigt. Det är klart att vi hade kunnat göra det. Fixa ihop det. Men vi tappade taget liksom. En massa små, jävla, dumma meningslösheter kom emellan. Du vet. Vad säger man? Livet. Det där de andra kallar den verkliga världen. Fan. Man har det i sin hand. Lyckan. Drömmen. Allting. Och man tänker att nu börjar det. Nu börjar det lyckliga livet. Äntligen. Men det var bara det. Det där ögonblicket var det vi fick. Och så tappar man det. Det glider liksom ur ens grepp. Och så är det borta för alltid. Sanningen är att den där världen som vi ville förändra för 40 år sedan, den var så mycket bättre än den vi har nu. Det gick åt fel håll. Jag är ledsen. Men jag tror inte på det längre. Jag vet att du försökte. Ingen hade kunnat göra mer. Jag minns också den första dagen. Trädet. Solen. Katten. Vi hade sett den där skräckfilmen, Huset vid vägens slut, och sa att här är det skräckhuset, Huset vid vägens slut. Här kommer vi aldrig att våga sova. Men du sa, det här är inte huset vid vägens slut. Det här är huset vid vägens början. Kom, vi gör det bara. Och det gjorde vi. Vi hade tittat på det här huset i flera år. Det stod tomt och var så nerslitet och vanskött att kommunen pratade om att riva det. Men vi gick upp på kommunkontoret och sa, riv inte, vi tar över. Och vi fick ett rivningskontrakt på hela huset och flyttade in. Ett par år senare fick vi köpa huset billigt och började renovera. Alla slags människor fick flytta in. Människor som var hemlösa, som flydde från någonting, som kom från kvinnojouren, som kom lite snett i tillvaron och behövde få en ny chans. Och åren gick. Så är det. År går. Det här huset är inte bara vårt hem. Det är en stor del av vår berättelse.
Och det är bäst att vi ser till att det blir ett snyggt slut. Det vill du väl? Du brukar ju vilja det. Du sa det. Minns du? No sad songs tonight, mademoiselle. Och du sa alltid att man ska stå upp även om det blåser lite. Tro på det man trodde på. Trots allt. Vara kvar. Så gör det nu. Vi gör det bara. Huset står kvar. Några är borta. Några är kvar. Det kommer nya. Trädet är kvar. Ser du? Det blir en vår till. Minst. Katten. Den kommer nog snart. Kaffet är klart. Jaha. Kommer du då? Ja, ta det lugnt. Jag bara måste hitta Margareta. Jag vet inte var hon är. Det är väldigt frustrerande. Ska ni veta. Göra kaffe och så kommer det inte. Det kommer att bli kallt. Ja, det vore ju en fullständig katastrof. Ja, men jag är inte kaffe då, Anne. Är det någon som har bett dig göra det, eller? Jag gör alltid kaffe, Victoria. Vi kommer då. Men jag är orolig för Margareta. Hon försvinner ju hela tiden. Men du, sa jag. Hon börjar bli gammal bara. Precis som du och jag. Ja, till och med Victoria. Nej, jag är inte gammal. Det här är ett dårhus. Vilken tur, då passar du bra i. Vem? Du. Ja, jag passar dig. Vem? Du. Ja. Ja. Hörrni, ska vi dricka det här kaffet nu då? Ja, det tycker vi, ja. Gud. Ja, hörrni, om Gud finns, vilket är tveksamt, då tror jag han eller hon har mycket annat att göra än att engagera sig i den här diskussionen. Hallå. Åh, har du gjort kaffe, Anne? Vad härligt. Bra att du kommer. Hej då. Mm. Ni kommer väl ihåg att de nya hyresgästerna kommer idag? De nya? Ingen kommer ihåg någonting här. Vi har just kommit överens om att det här är ett dåligt hus. Överens vet jag inte. Ja, sex nya. Varför ska du flytta in nya? Ja, det är väl bra som det är, eller? Ja, men alltså, vi har ju tomma lägenheter. Folk behöver någonstans att bo. Och får vi inte in nya hyror, då går ekonomin inte ihop. Men vem bryr sig? Vilka är de? Och tänk om de inte är som oss. Vem bryr sig? Ja, men inte ens vi är ju som oss längre, så det spelar ingen roll. Och missnöjda, det är ju alla redan. Men Simon, kan du inte bara släppa taget? Låt vara bara. Då rasar ju allting. Och? Ja, men bryr inte du dig om någonting längre? Att bry sig är överskattat. Hur kunde det bli så här? Saker händer. Men var det så bitter? Jag ger väl upp om jag vill ge upp. Jag vill ju att det skulle bli bra. Jag vet, jag också. Ja, men det gick över. Men det kanske blir bra om lite nytt i alla fall. Ja, jag tror det. Men vilka är de nya? Ja, alltså, det är ju två terrorister, en nazist, en fascist, Donald Trumps lillebror och en rullstolsburen. En rullstolsburen? Va? Är det nazisten som är rullstolsburen? Nej, men jag skämtar bara lite. Skämt funkar inte på dårhus. Jag förstår inte. Vilka är de? Människor som behöver någonstans att bo. Hej. Är det här? Ja, men hej, välkommen, kom in. Tack. Är du en sån där... Va?
Nej, men jag skämtar ju bara. Och vem är du? Rebecka heter jag. Och du vill? Bo här. Jaha. Ja, nej, alltså, jag är nyskild. Och han var helt galen och så fick jag hjälp mot dem därifrån. Och så fick jag höra talas om det här huset och ja, jag behövde någonstans bo, så jag tänkte att jag kanske... Ja! Kunde bo här, tänkte jag. Är du helt säker på att du vill det? Du ska känna dig varmt välkommen i alla fall. Tack. Nu ska jag väl ändå inte gå händelserna helt i förväg här, tycker jag. Ursäkta. Jag hjälper gärna till och jag vet allt som måste göras, liksom jag vill. Ja, för att det ska bli bra att fungera här, liksom. Jaha, det säger du. Jag tror att Rebecka kommer passa in jättebra här. Och behöver någonting, då vet du att jag finns. Tack. Vill du ha kaffe? Ja, gärna. Förlåt, det blir bara fel. Förlåt. Ska du börja med att döda folk eller? Förlåt. Ja, men herregud, det är väl ingen fara. Rick överlever. Har du varit med om värre än det där? Ja, det tror jag. Och det är bara bra att det händer lite här. Det var länge sedan där huset kändes så här levande. Och de andra nya kommer nu. Är det här minsta vägen 51? Ja. Det var inte rätt att hitta hit. Jag menar inte ens taxi hittar hit. Såg du inte skylten? Det finns faktiskt en skylt. Ramlade inte den ner förra året? Du skulle sätta upp den igen! Men då förstår ni väl att det inte är rätt att hitta hit. Sara, jag är här för en av lägenheterna. Ja, men trevligt. Hjärtligt välkommen. Jag är inte här för att vara trevlig. Så trevligt var det väl inte? Jag är här för att jag måste ha tak över huvudet. Ja, och då måste ni vara Bianca och Laban då. Välkomna. Ja, det är jag som är Laban och där är Bianca. Ja, jag tror att alla förstår det. Det vet man aldrig. De verkade så gamla. Bor det bara gamla här? Absolut inte! förlåt, jag kan presentera oss alla. Jag heter Simona, varit med här från början i det här huset. Sen har vi Rick här borta i jeansjackan. Och Anne. Och Victoria, som också var med från början. Och nu har vi Rebecka här också. Ja, och sen Margareta och Sören. De bor också här. Men hur kommer det sig att ni har så många lägenheter, speciellt tomma lägenheter? Är det något konstigt eller? Är det någonting vi borde känna till? Ja, jag tycker ni ska svara på det. Städar ni aldrig här? Nej. Det är väl det vanliga dödsfall och skilsmässor och konflikter. Och så en som kom in på ålderdomshem. Det låter ju... Hemskt! Alltså måste du klaga på allting hela tiden? Det är dammigt! Men det är inte typ för oss. Att det är dammigt! Va? Va? Alltså, ja, nej. Jag menar, det är ju tydligt att folk vill så dör och så. Men jag menar, nu när det händer, ja då kan ju vi få en hand på det här. För jag menar, vi alla behöver ju någonstans bo. Ja men så är det ju. Livet går vidare. Simona, men... Har jag kommit rätt? Det beror på vad du ska. Alltså hur många tomma lägenheter finns här egentligen? Är det här minsta vägen 51? Linda heter jag. Då har du kommit alldeles rätt. Välkommen hit. Tack. Är du musiker? Ja. David i alla fall. Vad kul. Du kanske kan några Beatles-låtar? Jo då, några stycken.
Skulle man kunna få nycklarna till lägenheten nu? Alltså, jag är väldigt trött. Men Linda kanske spelar något? Senare kanske. Jag är också trött. Det har varit en lång dag. Ja, det har det. En lång dag. Tim. Jag orkar inte mera! Ja, och då måste du vara Linn. Ja, det är jag som är Linn. Ja, och då är du också här för lägenheten då? Ja, jag har skrivit kontrakt och ska flytta in så. Ja, ja, välkommen då. Ja, det finns ju en del problem. Om du vill berätta om dem så ska vi självklart försöka hjälpa dig med problemen. Vem är det som är ordförande i föreningen? Ja, det är jag. Jag har kollat upp husets ekonomi och anlitat en jurist som har gått igenom allting. Vilken jävla entré! Ja, en sak säger jag ju bara. Det ska bli ändringar från och med. Ordning. Huset är vanskött. Ekonomin är körd i botten. Hela huset är ett råttbo. Ja, men det krävs akuta åtgärder omedelbart. Men vad är det du säger? När är det val till ny styrelse? I oktober! Bra. Jag kandiderar som ny ordförande. Jaha. Jag återkommer. Men du, vi kanske skulle kunna prata lite om... Folk vill sova. Jag tycker det var fint. Ja, det var det. Rött vore snyggt. Kärlekens färg. Ja, och svarta lister kanske. Absolut snyggt. Sluta. Ja, men det spelar väl ingen färg. Det spelar ingen roll vad det är för färg på väggarna. Vi har ju mycket värre problem som vi måste lösa. Förlåt. Blir det fel nu igen? Alltså, jag har ju bara saker för snyggt ihop. Jag har inte gjort någonting som är fel. Nej, alltså vi ska ju måla om. Och då vill vi bara prata lite om vilken färg vi skulle ha. Säger du, ja. Du verkar vara väldigt van att bestämma. Hon sa ju bara att det var det vi sa att vi skulle prata om. Vem sa det? Säkert Simona. Du bestämmer inte vad jag ska prata om. Det var jag som sa det. Har vi överhuvudtaget ens råd att måla om? Ja, men innan konkursen menar jag. Va? Konkursen? Jag har inte er ordförande informerat er om läget. Sluta! Vi har bott här en månad. Du har inte sagt ett enda positivt ord. Men konkurs? Är det sant? Alltså, ekonomin är inte jättebra, men nej, vi ska inte behöva någon konkurs. Ja, så ska du råna en bank. Se till om du behöver hjälp. Måste vi flytta då? Vi har precis flyttat in. Jag måste få känna trycket efter allt jag har varit med om. Jag orkar inte mer.
Det är inte läge att diskutera hur var och en ska lösa sin privata bostadssituation. Nu måste vi först... Lägg av! Du bestämmer inte över mig! Men... Hur kunde det bli så här? Jag frågar er ordförande. Ja, men du verkar ju veta precis allt, så säg du! Man har inte drivit in obetalda hyror. Man har lånat ut pengar till folk som inte har betalat tillbaka. Renoveringar har gjorts utan att det har funnits finansiering. Listan är lång. Vi har alltid försökt att hjälpa människor som har det svårt. Det har liksom varit vårat sätt. 70-tals flum. Ja, det hjälper väl ingen om vi allihopa blir hemlösa. Inte mig i alla fall. Vet ni hur det känns att vara hemlös? Nu verkar det bara vara ditt sätt och du drar ner hela föreningen i fördärvet. Och om det bara är skrik och bråk hela tiden, är det väl ändå ingen som vill bo här? Det finns faktiskt om de inte har något val. Och skäll inte på mig. Jag försöker bara ordna till det. Ja, men få lite ordning för allas skull. Ja, så vi kan bo kvar. Men jag blir hellre hemlös igen just det här i värmen och låter bli hjälp människor som är i nöd. Ingen kommer att tacka dig. Ja, verkligen. Ja, väldigt irriterad. Hallå där. Hörde du, Slavan och Bianca? Man blir generad. Ja, du hörde sig till andra sidan stan. Nej, hörde vad då? Ja, det är väl en sak om man ibland har sex i lägenheten. Om det sker i största möjliga tystnad. Men hörni, det där är ju faktiskt privat. Det är väl ingenting ni ska lägga er i. Då får de vara lite mer privata då. Precis. Absolut. Hej, hej. Vem? Hallå där, Lava. Säg det du. Jo, vi tänkte prata mer om en sak. Jaha. Shh. Igår kväll. Sent igår kväll. Ja. Det var väldigt oväsen från er lägenhet. Jaså. Kan vi inte göra det lite tystare? Göra vad det blir för tystare. Du, jag är jätteledsen. Det är pinsamt. Ja, måste hela huset ha på era sexorgier? Va? Du måste ha hört fel. Jag var inte hemma igår kväll. Vi hörde inte fel. Vi var till och med upp och lyssnade i ett brevlåda. Men herregud. Jaha. Ja, men som sagt, jag var inte hemma igår kväll och det var länge sedan jag hade sexorgier eller gjorde något sånt överhuvudtaget. Men det var tveklöst vår som var på i lägenhet. Oj. Ursäkta oss då. Ja. Är det någonting som har hänt? Det verkar så, ja. Älskling. Vad är det? Berätta du, älskling. Ja, vad är det du vill att jag ska berätta? Var du ensam hemma igår kväll, älskling? Hur så? Sara! Nej, för en gång skulle var jag inte det. Bianca. Du... Alltså jag är så fruktansvärt trött på dig och på alla lögner och allting. Du går ju bara omkring här och gnäller hela tiden. Alltså jag orkar inte längre. Det här är inget liv. Vem är han? Hon. Hon. Ja, hon, alltså fattar inte du att det är slut? Kan vi inte prata om det? Nej! Men... Och kalla mig inte älskling. Ah, jävla förbannade tvättmaskinsjävel! Oj då, vad du verkar upprörd. Vad vill du nu då? Jag har bokat tid bara. Förlåt, Sören. Förlåt att jag skrek. Är du arg? Jag vet inte. Eller ledsen, eller kanske bara... Ja, det är nog så.
Om du bara inte slår sönder tvättmaskinerna för det, vi behöver ju faktiskt tvätta. Men vad är det för roll? De är ju redan trasiga. Precis som allting i det här huset. Allting är bara gammalt, trasigt, smutsigt. Ja, jag också. Ja, men smutsig är det väl inte, tycker jag. Men det har blivit lite bråkigt i det här huset, kan jag hålla med om på sistone. Ja, det är som att alla bråkar om allting hela tiden. Jag förstår inte vad det är de bråkar om. Men nu så behöver man inte bråka om tvättstugan. Finns det inte en enda fungerande tvättmaskin så kan man i alla fall sluta bråka om det. Ja, men de nya, de kan ju vilja ändra på det mesta. Jo, men i och för sig så är det inte bara de nya fel. Jag menar, det är ju mycket som skulle kunna förändras. Ja, men det kanske är för sent. Vi har ju blivit gamla. Vet ni en sak? I natt, jag drömde en sak. Jag drömde att hela det här huset ramlade ihop. Ni vet att de på film, det liksom bara föll samman. Vad hände sen? Ja, det hände inget mer, det slutade där. Ingenting? Nej, jag vaknade. Ja. Men hörni, tror ni att det är för sent? Ja, det känns så ibland i alla fall. Ja. Samling! Vad är det? Brinner det? Om du är tyst en liten stund så får du nog veta. Ja, ni kan kalla det här för krismöte eller vad ni vill. Men det här fungerar inte längre. Det är ju det jag har sagt. Och det handlar inte om ekonomin. Det är mycket värre än så. Den här historien, den började för så länge sedan att vissa av er inte ens var födda då. Vi var några stycken och vi hade en massa drömmar och visioner och idéer och tankar. Vi ville liksom göra någonting. Någonting som skulle kunna göra den här världen lite bättre. Och det känns väldigt länge sedan nu. Avlägset och långt borta. Naivt. Men vi var unga då. Och vi trodde verkligen på det då. Men nu vet jag inte längre. Jag menar, jag har försökt, jag lovar. Men nu vet jag inte om det går att fortsätta. Och det handlar inte om ekonomin. Och det handlar inte om er unga, att ni har kommit hit med en massa nya tankar och vill ändra mycket och så. Och inte heller om oss gamla. För att vi är trötta nu, inte orkar som förr. Utan problemet, det är att det inte är roligt längre. Jag menar, alla är ju arga på alla och bråkar om allting hela tiden. Det är ju massa hårda ord, det är bitterhet, oro, stridigheter, skvaller och skit. Och jag menar, det är en ton som inte har någonting att göra med någonting som är bra. Och livet är inte en dans på rosor, jag vet det. Genom åren har det här huset gått igenom. Det har varit konflikter och det har varit skilsmässor. Också vänskap, kärlek, förälskelse. När folk har fötts, folk har dött. För så är det. Sånt är livet. Folk kommer och går. Men det här som är nu, det var inte så vi ville ha det. Nej, och jag tror egentligen inte heller att någon av er vill ha det så heller. Så vad ska vi göra då? Nej, som jag ser det så har vi bara två alternativ. Antingen ger vi upp. Eller så hittar vi tillsammans en ny väg helt enkelt. Men hör vad det är som vi ska göra. Ge upp eller hitta en ny väg? Ja. Jag tror inte att du kan ge upp. Inte?
Hur som helst, hur det än är med det så ska du inte behöva kämpa ensam. Men vad menar du med det? Jag menar att jag är ju här. Ja, men är du det? Ja, menar, det måste jag ju. Förlåt. Det vill jag. Annars är ju inte, bor ju inte jag, eller hur? Ja, men så är det nog. Men du, jag har tänkt på en sak. Det kanske verkligen är för sent här. Vad är det du säger? Jag säger att vi kan börja om någon annanstans. Nej, det är för sent om någonting är för sent. Är det så? Ja, och jag vill börja om här. Och bara här? Ja, om jag ska börja om. Då får det bli så, då gör vi så. Bra. Men det kommer bli tufft, eller hur? Kanske. Men det har väl aldrig varit något problem, inte förr i alla fall. Nej, nej. Nej. Och jag tror det kan komma någonting bra, vet du. Jag tänker på de där ungdomarna. Mm. Jag tror att de har det. Tror du? Jag tycker man ser det i deras ögon, du vet, blicken. Men tror du verkligen det? Jag hoppas det. Jaha, får du ställa mig ut i maten också? Jag blir så! Dämpa dig! Dämpa dig själv! Hur blir det nu då? Alltså vad Simonen gör? Så bara klaga i. Det gör det verkligen inte. Simona ställer upp mig när jag är svårt. Hon ser upp för alla och alla bara gnäller. Simona har alltid sagt att alla ska säga vad man tycker. Ja, men vad tycker du då? Ja, det var ju det Simona sa. Hitta en ny väg eller ge upp. Men så kan hon väl inte säga. Jo, det kan hon. Och hon har rätt. Det går ju inte. Vad? Det här. Att leva. Gud, måste allting vara så fruktansvärt naivt? Vad är ditt förslag? Jag vet inte. Nej, inte det här. Världen är inte god. Jag vet det. Jag har blivit sviken så många gånger. Jag orkar inte en gång till. Är du inte ensam om? Ett samhälle för alla. Jag vill inte ha ett samhälle för alla. Ja. Rasisterna. Nazisterna. Homofoberna. Kräken som förnedrar kvinnor. Ja, och alla andra jävlar som bara skulle skjutas på ett enda gång. Hur ska vi kunna ha ett samhälle för alla med dem i? Jag vet allt om det där. Tro mig. Jag vill inte ha de där jävlarna i närheten. Eller vad sa du? Jag sa... Jag vet. Och jag har ingen lösning. Men... Jag vill inte ge upp. Nej, jag är inte det. Det är dumt att ge upp. Vad ska man göra då? Ja, det är inte så lätt att säga. Fortsätta försöka. Ja, för alternativet. Pension. Och vi andra då? Ja, det är ju som Simon och vi andra försöker göra här. Det är väl bra att försöka förverkliga en dröm om något som är bättre än det som var. Om jag var... Om alla var som du, kanske. Ja, men det vore ju faktiskt bra. Det är ju bra, tycker jag. Någonting som är för alla och som inte stänger ut någon. Det var bra. Det är bra. Det måste vara bra. Jag vet. Gör du? Ja. Men det fungerar inte. Nej.
kanske inte gör det. Men om ingen tror på det så kommer det inte gå. Så är det. Simona vill bara att du är bra för alla. Men varför är det inte det då? Men hjälpen istället. Det var bättre förr, då var folk sams. Men folk kommer inte tillbaka. Det är synd för dig, då behöver du inte 15 lager smink för att du ser ut som en gammal kärring. Men det har du alltid behövt. Och ni bråkar hela tiden. Hur tror ni det påverkar ställningen i huset? Det gör ni väl inte? Ja, varför är ni nästan arga på varandra för? Riks har ju att ni var bästa vänner. Det var vi. Vad hände? Förlåt. Jag vill inte göra dig illa. Jag vet. Det blev bara så fel allting. Jag vet. Jag måste våga. Det finns ingenting annat nu. Det här är på riktigt äntligen. Måste våga vara den som jag verkligen är. Förstår du? Jag tror det. Hela mitt liv har jag försökt vara någon som någon annan vill att jag ska vara. Jag orkar inte mer. Jag trodde hela tiden det var mig det var fel på. Nej, det var det inte. Jag är ledsen för att jag inte var ärlig mot dig. Jag var inte ärlig mot mig själv heller. Konstigt. Att det känns så sorgligt, men ändå bra på något sätt. Jag känner ju att det är bråttom. Alltså, livet går så fort. Jag trodde, jag tänkte, jag kanske, jag... Jag älskade dig. Var det så? Ja, så var det. Men... Kan vi inte försöka gå vidare nu? Båda två på varsitt håll. Förlåt mig om du kan. Jag förlåter dig. Tack. Och vad händer nu då? Jag flyttar tillbaka. Nej, men det behöver du inte göra. Jo, jag vill det. Du känner mig, du vet hur jag är. Jag vill ha lugn och ro och helt dammfritt, och det är det verkligen inte här. Jag kan ju förstå det då. Så. Vad ska du göra? Jag stannar. Jag vet vad jag vill. Jag älskar henne. Alltså, jag vet ju inte vad hon vill. Vi får se. Jag har egentligen ingenting att förlora. Jag hoppas det blir lycklig.
berätta vad det som hände mellan er. Det var så mycket. Var det? Vad? Minns ni inte? Du drog dig undan. Gjorde jag? Jag kände det var du som drog dig undan. Du skulle alltid gå ut med dina nya vänner. Det var ju för att du inte ville. Du var alltid arg på mig. Jag menar inte att vara arg. Jag var ledsen för att vi tappade det där vi hade. Du har alltid varit min bästa vän. Och du min. Margareta, hon lade sig för att vila och jag höll hennes hand och jag pratade med henne och sa, vila nu min älskling, jag är här. Hon somnade och sov, men så liksom böjde hon sig bakåt och så suckade hon. Men Sören, vad är det som har hänt? Margareta är död! Herregud.
Du sa det förut en gång, men det var länge sedan. Men vi fortsätter väl? Ja, absolut. Det hade Margareta velat, jag är säker på. Ja, men vi ger väl inte upp, eller? Jippi! Då blir det ingen sorg i slut. Då är det inte slut. Jag hatar sorgliga slut. Simona. Ja, varför inte? Om ni vill försöka. Självklart. Jag menar, huset står ju kvar. Och jag har inte tänkt att flytta. Tillbaka till vägens början. Ja. Men kanske på ett annat sätt. Säg bara vad jag ska göra, så gör jag det. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag förstår inte heller egentligen hur man ska kunna ha ett samhälle som är för alla. När det finns människor som inte vill det. Som stänger ut alla som inte är som dem. Men det är ju djungel där ute. Och du och jag, vi klarar inte ensamma längre. Nej. Men tänk om vi kunde göra så att vi som bor här kan trivas och må bra tillsammans. Tänk att ha ett hus. Ett hus åtminstone, som är till för alla som bor i det. Ja. Jag är med. Och jag kommer rösta på dig som ordförande. Men jag blir gärna din kassör. Jag kan det här med ekonomi oavsett en... Helt del som kan göras bättre. Så. Om du vill. Fantastiskt. Jättegärna. För jag hatar nämligen både papper och siffror. Hur är det? Är det okej? Men du tror inte på det här egentligen, eller hur? Jag tror på dig. Men räcker det? Ja, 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 det räcker. Jag behöver dig. Men du har mig. Men det var bättre förr. Och det tycker väl alla gamla gubbar. Men du, vi skulle ju inte ha något sorgligt slut. Men det är det väl inte heller, vi är här. Hur vill du att det ska sluta? Jag vet inte. Jo då, det vet du. Gör jag? Ja. Alltså, kom ut. Det bor här ute. Solen värmer och träden har slagit ut. Och där är en katt vid trädet. En svartvit katt. Den springer runt, runt och hoppar och leker. Ni måste komma ut och se katten. Den är så glad att den är lycklig bara av att den finns. Kom! Om en rymlig dag. Thank you.
till publiken. En jättefin publik att spela för. Tack till mina skådespelare. Jag är stolt över. Tack snälla. Vi är kvar här lite om vi pratar med oss. Tack snälla.